Hej allihopa och välkomna till ett nytt 4-minuters träningspass med Superkids. Mitt namn är Peter och idag kommer vi göra 6 övningar i 30 sekunder vardera och vi kommer ta en kort vila emellan. Är ni allihopa redo? Se till att ni har plats nu så ni kan vrida er så ni inte slår till era kompisar nu. Kommer jag sätta på timer så kör vi igång med en liten stretchövning som vi kallar för IYT. Så vi först är vi ett I, sen Y och så ett T. Kan vi vrida om vi först I, sen kör vi ett Y och så T. I, Y och T. Kör vi en T. I, Y och så ett T. Och så slappnar jag av. Och nu ska vi köra något som jag kallar för powerhopp. Då börjar vi där. Och så kommer vi hoppa ner så. Så börjar vi nu. Och klapp. Klapp. Snyggt jobbat. Vrider jag mig så ni kan se hur det ser ut. Försök klappa kort här nu. Bra jobbat allihopa. Om ni blir trötta så kan ni stanna snabbt. En snabb paus. Skaka loss. Och så kör vi vidare. Bra jobbat. Och stopp. Snyggt jobbat. Nu ska vi köra en planka. Se till att ni har lite plats på golvet. Börja med en hög planka. Som man vill så kan vi gå ner till en låg planka. Upp till en hög planka. Låg. Om det är jobbigt så kan ni stanna kvar här uppe en stund. Och sätta ner knäna kan ni också göra. Men det tror inte ens ni behöver. Jag tror ni är jättestarka allihopa. Uppe. Och sista. Stanna. Snyggt jobbat. Nu. Ska vi hoppa på ett ben. På platsen här. Står ni stilla. Tar vi högerfoten först. Så hoppar vi bara. Studsa upp och ner. Kommer vi byta fot om 5 sekunder. Byter vi. Och stopp. Bra jobbat. Nu ska vi springa och sen när jag hoppar, ducka, då går vi ner och gör ett grodhopp. Kör vi, springer lite på platsen. Så ducka. Spring på. Så kommer ni något, så duckar vi. Ja, och så upp igen. Ducka. Kom. Ducka. Bra jobbat. Har vi bara 4 sekunder kvar. Och så duckar vi en gång till. Och så kör vi om. Snyggt jobbat. Nu har vi bara en liten övning kvar. Nu ska vi göra sumo knäböj. Nu ska vi stå ganska brett mellan benen. Så pekar vi tårna utåt lite grann. Mot sidorna. Och så sätter vi oss ner. Som en sumobrottare. Kan vi stanna där ner och gunga lite och så. Ner. Och sista. Grymt. Ge ni själva en stor, stor applåd. Superduktiga. Grymt jobbat. Så tror jag ni får. Även om ni kände er lite trötta innan så har ni sig massa energi nu tror jag. För att klara av resten av skoldagen. Tack så mycket för att ni var med idag. Och så ses vi snart igen för ett nytt träningspass. Tack, hejdå!